Danne. Ja. Du fick se när vi byggde insatsen här, men Ja. det blev ju en till, vet du. Jaså? Kolla. Svarta bestick. Alltså jäkla gött. Crosströverbestick. Ja, det blir bra på andra sidan. Mucho. Du körde en till, tänkte du? Jag gjorde det. Har man väl kommit på något så får man fortsätta. Ja. Vad händer idag då? Nej, jag vet att du inte fått in leveransen. Nej, Men 2 månader till. min leverans har kommit. Jaha. Jag har rullat runt en snäll kille som körde lastbilen, så han hjälpte mig asade runt. Men jag kommer inte längre nu. Så vi måste röja lite i skafferiet. För sen ska vi lyfta in den. Okej, ja. Jag säger inte mer än så. Spännande. Jag kan inte låta bli, va? Nej. Jag är lite väl taggad här nu. Vill du äpple? 100 får jag äta frukt, har jag lärt mig. Varsågod. Fastnar läppen. Mm. Du är inte där. Ska vi gå ut och jobba lite? Ja, gör det. Det är någon som behöver jacka på sig. Jaha. Slänger. Knivarna kanske inte behöver här ute. 1, 2, ja. Akta nu källan med. Ja, okej. Trillar vi här. Vänta. Det är träet. Okej. Här. Ja. Akta boys. Åh jäklar. Det är lite platsbrist här inne. Ja. Alla sa, det är så stort skafferi. Det är ett litet skafferi. Det får inte plats med någonting. Hur nyfiken är man inte på detta? Tung är den i alla fall. Ja. Vad står det? 182 kilo. Hoppla. Detta är ju magiskt, Anne. Kolla, här uppe är en hel häll. Aha. Så man kan laga mat på hela ytan här uppe. Okej. Det är liksom inte bara feel good fire. Nej. Den luckan är ju det. För att man ska få se elden. Här ser jag framför mig. Ja. Kan man stå här. Koka lite. Liten preppbänk där. Mm. Under soffan. Ja, precis. En riktig bakugn. Att detta blir liksom grovköket. Ja. Du vet, det blir mycket plast, det blir mycket äppelskruttar. Du vet, så här, kan man stå här ute och sen är det ju bara känslan att få stå i skafferiet. Att kunna vara här mer med ett syfte. Annars bara går man ut här och myser och hämtar någonting. Bara det har varit så fantastiskt. Så jag vill ju få mer tid i skafferiet. Ja, precis. Att detta blir en miljö där du är. Exakt. Jag provade att sätta ett bord här, men jag satt här aldrig. Ja, det här känns riktigt bra. Riktigt jäkla skoj. Och sen är det så fruktansvärt fint. Ja, det är den. Men det är ett litet projekt kvar. Som jag kanske inte har berättat. Nej. Jag ska visa där ute, Danne. Eller jag kan visa här först. För bakom väggen här. Så är tanken att här går man ju inte upp med ett... Det är inte avgasrör, men en skorsten. Nej. Den går inte uppåt. Nej. Utan den går bakåt. Okej. För jag har ju hela hällen. Ja. Så jag går ut här. Och utanför här. Nu är det på andra sidan. Men där är ju murstocken. Ja. Så jag vill ut. Gå in i murstocken. Upp hela vägen. Ja. På insida. Så ska jag visa dig. Det är en pall till här ute. Allt detta är ju delar som ska sättas ihop. Ja. Och sen ska det gå upp insida. Men min rädsla är att fästa någonting i den gamla stenen. Så att den kanske ska trilla ihop. Det tror jag inte. Men att... Jag vill inte på borra i den helt enkelt. Så då kommer jag prata med grannen. Tanken är att... Ja, men, om detta är röret som går upp in i skorstenen.
Så vi svetsar en ring liksom som klämmer röret. Och sen så är detta själva murstocken. Sten. Fattar ni? Och då gå ut med typ en teleskoplösning åt 3 håll. Så att den får liksom armar som stöttar sig så inne i utan att man behöver fästa den. Man bara spänner ju den ju. Mm. Fattar du? Ja. Vad jag menar? Ja. Är inte det smart? Jo. Sen är det kanske inte helt lätt, men Kax är duktig. Ja. Tänker jag. Så att han får göra den ringen och sen så bara sätter man ju så man kan liksom tvinna ut den. Ja, Så man bara skruvar ut med en platta. Så får den sitta i någonting där. Det är Bra lösning då. Det är en bit upp så att säga. Ja. Och sen så högst uppe så kommer det sitta en ballerina. Om du inte vet vad en ballerina är så Det är kex, en tänkte jag. vindflöjel. En sådan. Så den kommer sitta högst upp. Det är häftigt att den gamla murstocken får liv alltså. Så du käkar snow cones. Ja, den får ha lite skydd så länge så inte vi håller på att smutsa ner den bara. Vi får se hur mycket äpplemos det blir. Jag gjorde ett fynd i höstas heter det. Jag köpte 2 äppelträd på utförsäljning. Så de planterade jag. Så att det skulle vara lite före. Ja, det är rätt ordning. Mm. Men ja, det är därför du klipper ihop den. Ja, Som det har vanligt. vi ju filmat men inte visat. Exakt. Den som sparan har. Mm. Jag har lite för mycket oreda för att jag ska må bra just nu. Varför har jag satt igång alla projekt som vanligt? Alltså nu är det kaos. När man inte kommer fram, man bara, vad ska jag ställa saker och ting? Så vi går och dricker lite kaffe istället. Lämna kaoset. Nu skådar du mina fyndane. Ja. Tyvärr så skulle de stänga ner en butik i stan. Så det var utförsäljning. Men då passade jag på att fynda lite. Du, ät inte upp mina äppelträd. Det är äppelträd Amorosa. Men de behöver gå i backen Ja. väldigt snart för det är början på november. Men jag var egentligen på väg att sätta lite vitlök. Jag köpte den nu när jag var nere i Frankrike. Så det är den här violetta fina vitlöken som man vill ha. Vi tar med ett äppelträd. Ja. Jag vet inte var det ska bo. Men någonstans. Där kanske. Tänkte egentligen att de skulle stå där. Nej, jag hämtade andra också så de står lite. Jag tror inte jag gräver ner dem förrän jag har gått förbi och tittat lite. Ja. Jag skulle haft en spade till... Jag kan trycka ner vitlöken kanske. Ja, Danne. Hur långt ner sätter man vitlök? Har du telefon på dig? Kan googla. Plantera vitlök ute. Ska vi se. Sätt ner en vitlöksklyfta i taget med spetsen uppåt. Cirka 5-10 cm djup. Det ska vara ungefär 15 cm mellan varje klyfta. Spetsen upp. Spetsen upp. En liten vitlök. 3. Fy fan vad gott. Det ska bli med lite vitlök. Hur många har du planterat nu då? — 21. Ja. Nöjd där eller? Nöjd. Det gick ju så fort. Ska vi hämta ett äppelträd till? Ja. Ska den vara där? Ja, det ska den nog. Där får den nog vara.
Och vi lärde oss, Danne. Dubbelt så stort hål. Ja. Lite mer lätt där på ena sidan. Det kan nog trivas. Eller hur? Hoppas att han inte kommer tycka det är för kallt nu bara. Nej. Men med ett sånt fynd så kan man ju inte låta bli. Eller hur? Du vill väl ha det lite lummigt här uppe också? Ja, absolut. Här ska ju bli hur mycket som helst. Lite täcke. Nu var det klart. Nu är det så mysigt. En till grej att bocka av på listan. Jag älskar bocka av. Och älskar att skriva lista. Det är de bästa jag vet. Alltid listar. Så bara, rich. Så när vi tar vår lilla kopp kaffe sen, Danne, ska vi se vad vi hunnit med idag. Ja. Fan, effektiva när du är här. Vad bra. Ja, tycker jag. Det är mysigt här mellan de två korgarna ju. Ja. Och sen så blir det trevligt ut mot vägen med. När alla tegelpallarna försvinner. Byts ut mot mysiga fruktträd istället. Ja. Jag gillar äppelträdet där. Kan man sitta i den slänten och äta äppel sen? Ja. Åh ja. Ja. Ligga där och bara... Ja, mys. Ja, jag tror jag tar ett äppel till. Ja. Ska jag göra någonting idag? Nej. Nej. Inget att stryka på listan den då. Jo, äta äpple. Ja, faktiskt. Var rädd om täcket. Vad är det, Danne? Har du fint täcke? Där du. Du, Åh vad mysigt kan man ha det nu. glad de blev. Ta en tack direkt. Bäst skörd i soligt läge. Ja, men då Soligt läge är den bor de ju väldigt fint. Var det två likadana? Två likadana. Bra. Två sista äppelträd de hade. Jaså? De tar vi. Men det är bra. När man ska hålla på och plantera på så mycket plats så får man göra fynd, annars blir det dyrt. Ja, det blir det. Ta det efterhand. Ja. Kom där! Ja! Vi ska vi inne. Jag fick leverans nu häromdagen. Vet du vad detta är? Nej. Ja, men jag fick en liten idé, vet du. När jag låg i soffan. Att det hade varit nice att ha belysning under köksön. Ja. För jag har ju den på klossar. Det ser ut som att den flyger lite. Och då hade det varit fint att ha belysning där under. Ja, så som du har haft. Både här på kökssidan där Boris ligger. Och på andra sidan ut med i vardagsrummet sett. Jag har inte ens öppnat dem. Det har varit så mycket att göra. Vi tar in dem nu. Och vi ser hur vi får ihop det här. En polare till mig som är elektriker. Han kommer faktiskt efter jobbet idag. Jag har inte berättat om detta. Jag sa att han skulle hjälpa mig med lamporna i sovrummet. 2600 millimeter. Oj. Det var nära dig. Ja. Det var det. Det är så när man är ninja. Du kan läsa bruksanvisningen så gör jag något annat så länge. Tänk vad alla är olika. Min syster, hon älskar bruksanvisningar. Hon läser dem innan och utan. Jag öppnar alltid paketet och ser om jag kan lösa det utan bruksanvisning. Bruksanvisning heter den. Det är svårt att uttala. Är det bruks eller bruks? Bruksanvisning.
Men sitter du och svär då när du inte får ihop det? Absolut. Varför gör jag det? Ja. Gång på gång. Den ska limmas snett i den. Aha. Så. Men man vill kapa den först. Klippa den. Och de kan man klippa där. Jo, och så ska ju den lysa utåt då såklart. Det är därför den är lut. Så den ska vara tvärtom. Men vi ska ju kapa längden först. Ska du flytta dig eller? Jo, så här gjorde jag. Ja. Det är så mysigt när det pussar sig. Och så ska jag få tapp. Här är ju ett ben där nere. Ja, vänta. Här. Egentligen är det ju bara en kloss. Men bakom där sitter ett ben. Så jag ville dölja det. Den sitter ju liksom, man ser inte den. Det ser ut som den går längre in, men det gör den inte. Och jag har gjort likadant där, fast den sitter fast. Men nu till belysningen. Den måste ju ligga bakom benet. Minst 8 in. Vilket gör att man måste göra ett jack i den här klossen där. Så den kan ligga där. Ja. Nej, jag får göra jacket hela vägen såklart. Så att man bara kan föra in den så. Så, och sen limmar vi den där sen. Okej. Vi behöver inte bak där ju. Det räcker med att belysningen slutar i den linjen. Jag ska ta ett litet mått. Gud vad mysigt. 100... Jag är inne på 187. Så kan man knixa in den lite. Okej. Då ska vi egentligen öppna den andra med och kapa bägge samtidigt. Så att inte springa ut och in. Bägge inne, ja. Ha. Ja. Det var de två. Perfekt. 19. Där. Sågar vi väck. Inga tassar i vägen. Herregud. Vad bra lim. Så. Jag går ut och sågar till dessa. Ja. Jag bara tar dem med sticksågen. Nu ska vi se. Den ena klarar sig, men den andra släppte limmet. Quattro plus. Quattro plus. Har du kläm på det? Det är klick. Så man ska inte göra av med några grejer här. Man skruvar dessa uppåt. Så då klickar man i dem så. Klick där nu. Här minsta biten. Vi ska inte in så långt. Du kommer in med huvudet där. Innanför klossen. 8 centimeter sa vi innan. 9,5 säger vi för att ha lite mån. Nej du grabben. Denna lyfter man inte hur lätt som helst kan jag säga. Den skivan är tung. Jag skulle haft en sån. Dubbelkraft. Ja, vi försöker den i alla fall. Innan vi ger upp. Det är ju skitsvårt att mäta det. 9,5.
1,5 där. Ja, där sitter en. Sitter den rätt? Den sitter 9,5 in. Går det med lite kämp. Kom igen. Det går inte så bra den. Inte. Ja men det var ju fan. Jaha. Du vet att man inte kan backa in i skruven. Nej, det är svårt. Jag skulle ju faktiskt ha hissat upp det lite. Men nu har jag inga sådana. Nästa gång du är här så har jag sådana där. Det blir bättre och bättre. Bättre och bättre dag för dag. Börjar få in det nu. Så. Satt den där? Jag satt den. Som en fläskkläpp. El är där. Inunder. Okej. Så då går man ju upp så. Då är den närmst den sidan. Man måste tänka på den här YouTube-kanalen du och jag gör. För det är verkligen högt och lågt. Det är precis planterat lite vitlök. Här ska vi dra en liten slinga under köksön. Man är ju livrädd på att ta det här klippet här. Men någon måste göra det. Nu måste jag göra inte det. Där klipper vi. Klipp säger saxen. Så. Då sätter vi på den här. Limma om den här. Det är bara den sidan som kommer synas. Och där. Så kommer det få bli. Nej, så ska det vara. Där. Så. Nu får den torka lite, sen så kan vi klicka i den också. Denna sidan är ju färdig. Nu är det bara dragningen med el bort och upp i skåpet. Och det tar vi när HP kommer ikväll. Jag kan förbereda denna sidan. Men det behöver inte ni hänga med på. Ni får komma tillbaka någon härlig kväll. Och se hur det blir. Ja. Jag tror det blir bra. Få det kastande ljuset mellan fötterna. Känns det som att den lyfter lite till. Lite lyxigt. Det är det ju. Ja, jag har färdigt den andra sidan med så jag blir av med den här skiten. Ja. Jag gillar inte att ha uppställt inne. Nej, det är ju inte du heller. Nej. Det gillar vi inte. Lillebror verkar skita i vilket. Jag får en tass. Tassen. Ja, nej, den andra tassen. Nej, inte en tassen. Det är en tassen. Den vill jag ha. Tack för idag. Tack. Ibland kan jag få prata nu. 1 minut. Kan du ge mig en lucka från ditt snackande? 1 minut allt jag ber om. Är det bara för att lillebror hänger i mitt knä? Jag tänkte precis skryta för Danne och berätta att när han var här sist så hade jag ett dåligt självförtroende och trodde inte att jag kunde koppla el. Ja. Men det kan jag. Jaså? Jo, det kan jag visst det. Om jag gör så här då. Ja. Snyggt. Det var faktiskt skitenkelt. Du var ju med när vi klickade upp den. Ja. Ju. Ja. Men sen. Så. Ser du där inne? Så 2 sladdar skulle stoppas in i den. Den skulle skruvas upp Ja. och stickas i eluttaget. Ja. Det var så mycket elkunskap som krävdes. Det var allt. Ja. Det är jäkligt mysigt. För nu är det belysning under hyllan på vinylbänken.
Ja. Och under denna. Så när jag sätter lite skafferibelysning. Tända något ljus. Sen är kvällen. Jäkligt mysigt. Ja, det kan jag förstå. Perfekt, och det är en grej du kan bocka av då. Eller har redan bockat av. Den är bockad. Det kan gjordes jag tänka mig. när jag stoppade i sista Ja. sladden med vänstran. Bockade eller strök över den. Bra va? Mycket. Nej men det var skönt lite tryck. Nej, ska vi ha kaffe? Bara en varm choklad. Det är något. Baby Chino, det är någonting för dig Danne. Varm choklad, är det du vill ha? Ja.